God dag. I dagens nummer av Expressen läser vi följande. Du som är i min ålder känner igen den här referensen. Tage Danielsson, Hasse och Tage, Lindemän. Underbar underhållning. Ja, det här är så oväntat för mig. Jag läser inte tidningarna förutom när jag ska göra en svensk video. Då gör jag det ibland. Och jag blev så överraskad över det här som jag hittade. Det är en krönika ifrån Karin Pihl på Expressen. Jag ska bara läsa kort vad hon skriver. På måndagen höll Elon Musk ett direktsänt samtal med Donald Trump. Thierry Breton, EUs kommissionär för den inre marknaden, reagerade dock redan innan samtalet hade ägt rum. Jag kände till det här. Jag är bara så överraskad över att Karin Pihl har reagerat på Expressen. När Thierry Breton, han reagerade innan. Och när han fick nys om intervjun satte han sig och författade ett förebyggande öppet brev. Som meddelade Musk att EU minsann har lagstiftning på plats mot skadligt innehåll på sociala medier. EU-kommissionen kommer att vara vaksam på varje snedsteg och inte tveka att använda hela verktygslådan för att skydda EU-medborgarna från allvarlig skada. Okej. Och så nämner hon Musks svar. Jag tror man får säga det här på YouTube. Jag ska säga det i alla fall. Musk skickar en bild på ett filmcitat. Och det är så här. Ta ett steg tillbaka och knulla ditt eget ansikte. Okej. Och så skriver Karin Pihl så här. Inte direkt konstruktivt, men det är faktiskt Thierry Bretons öppna brev som är farligt på riktigt. Är inte det överraskande? Jag tycker det var jättekul att se det här. Han reagerade inte på något olagligt som sagts. Brevet skrevs och skickades ut före samtalet. Han försökte med sin pretentiösa byråkratengelska styra innehållet på förhand genom att hota med repressalier. Skitbra skrivet. Bra reagerat. Och så skriver hon så här, precis så fungerar censur. Att en EU-kommissionär uppvisar auktoritära tendenser på det här viset är illa nog. Värre är att det inte bara är tomma ord, skriver hon. Ja, de har ett regelverk på EU. Hon säger så här, vad som räknas som skadligt och vilka som på förhand får varnande brev från staten avgörs av den som för tillfället styr. Jag tycker det är så jäkla bra att Expressen skriver den här krönikan. Karin Pihl. Folk behöver veta vilka svin de är nere i Bryssel. Behöver förstå det. För det är precis vad de är. Svin. Exakt. Med auktoritära tendenser. Det är ju inte att ta i direkt. De vill kontrollera precis allt. Allt vi tänker, allt vi säger, allt vi tycker. Svin är vad de är nere i Bryssel. Så jag tycker det är suveränt. Så en stor applåd för Expressen. Karin Pihl. Grattis. Jag tar av mig hatten. Det är fantastiskt. Jag tycker ni i media, ni är förfärliga. Ni är liksom avskum i mina ögon. Så därför blir jag så extra överraskad när någonting sånt här dyker upp. Så jag är supernöjd med Expressen idag. Okej, jag kommer att sätta ner en länk till artikeln, till krönikan, om du vill läsa hela. Okej, hej då.